Karina Berg har en romans med 12 år yngre fotbollsstjärnan Erik Johansson och har börjat visa känslorna för den yngre pojkvännen öppet på sociala medier. Samtidigt som Kanal 5-programledaren valde att gå ut med sin unga kärlek valde exmaken Christian Lyck att lämna landet. Christian Lyck flög till Atlanta i USA för att besöka sin dotter och besöka tv-kanalen CNN. Kristian Lyk och Karina Berg valde att gå skilda vägar förra året. Kristian Lyk och Karina Berg valde att gå skilda vägar i oktober 2016.